Och att vara bra på att sälja, det är något av det viktigaste du kan göra för dig själv och ditt företag. För väldigt ofta ser jag människor ha fantastiskt bra tjänster eller produkter, men de kan inte riktigt förmedla det på rätt sätt. Och då spelar det egentligen ingen roll. Så här är 5 verktyg du kan använda i bästa möte med kunden. Det första verktyget är att sälja in dig själv. Vi människor, vi kan inte skilja på sak och person. Så innan du går in på att förklara produkten så måste du visa vem du är. För vi kommer tolka produkten utifrån hur vi tolkar dig. Om vi gillar dig kommer vi gilla produkten. Om vi litar på dig kommer vi lita på produkten. Och du kan skapa känslan av att de gillar dig och litar på dig genom att just bjuda på dig själv. Ha ett öppet kroppsspråk, visa handflatorna i början. Le och ha en bra ögonkontakt med kunden. Bjud på dig själv och berätta någonting personligt så kommer du börja bygga en relation. Och då kommer de gilla din produkt mycket mer. Det andra tipset, när du väl kommer in och ska börja berätta om produkten, börja inte med att berätta om produkten. Börja med att beskriva problemet som din produkt eller tjänst löser. Vilket behov finns det för det här problemet? Vilka problem är det lyssnaren möter i sin vardag, i sin professionella vardag, så de inte kommer ha längre efter de har fått din lösning? Så problem först, lösning sen. Nummer 3. Det finns 2 drivkrafter som påverkar oss människor när vi ska fatta beslut. Vi vill söka njutning, men vi vill också undvika smärta. Så samtidigt som vi försöker göra våra liv bättre och enklare så är vi osäkra, rädda för att göra fel och rädda för att bli lurade. Så när du ska presentera din produkt, förankra den i någonting som lyssnaren redan känner till och förstår. Och desto mer unik och nytänkande din idé är, desto viktigare kommer detta vara. Om du ska sälja in en tjänst som gör att man kan låna privatpersoners bilar till exempel, förklara hur det är som Airbnb fast med bilar istället. Förankra dig i en idé vi redan känner till genom att använda metaforer eller exempel. Nummer 4. Lyssna mer än du pratar. Låt inte säljsamtalet vara en monolog där du bara maler på produkten, utan ställ frågor och ställ följdfrågor och jobba för att verkligen försöka förstå kundens behov. För först när du förstår det, då kan du komma med träffsäkra lösningar. Och våga även säga vad du tycker i samtalet med kunden. Kunden vill inte ha någon blind ja-sägare som bara säger ja, vi löser det till allting de säger. Utan våga hjälpa dem och rådge kunden. Det kanske är kunden som kan deras situation bäst, men det är du som kan ditt område bäst. Så var inte bara en ja-sägare, var en expert. Nummer 5. Var inte rädd för invändningar och framförallt inte invändningar vad gäller pris. Och om du får invändningar på priset, om priset tycker att det är för dyrt, börja inte med att sänka priset direkt, utan börja istället med att höja värdet. Det är skillnad på pris och värde. Om de tycker att priset är för högt så betyder inte det att summan i sig är för hög, utan det betyder snarare att summan är för hög i förhållande till värdet du skapar. Så istället för att förhandla ner priset, höj värdet. Så motivera varför du prisat som du är. Förklara fördelarna, resultaten, det långsiktiga resultatet. Eller dela upp priset så att man ser det i ett bredare perspektiv. Och när ni väl har landat ett pris som båda kan gå med på, se till att du fortsätter motivera att det här är en bra idé. Så att de verkligen känner att de har gjort ett kap. Att bli trygg och träffsäker i säljsituationen är det viktigaste du kan göra för dig själv och ditt företag. Så om du vill investera i dig själv och ta ditt resultat till nästa nivå, så är du varmt välkommen att vara med på min kurs Sälj snyggt. Jag hoppas vi ses där.